Hej och välkommen till adventskalendern i Hertsökyrkan. Adventskalendern ser ut så här och den finns bara i ett exemplar, så det är väldigt exklusivt. Men det är kul att ni är med. Den här kalendern har bara 5 luckor, men de allra viktigaste. För de har advent och de har den 25 december, som ju är Jesu födelsedag. Och varje gång som vi ska öppna luckor så kommer jag berätta lite grann om vad vi läser för bibeltexter i kyrkan i gudstjänsterna på advent och så sen juldagen. Och den här kalendern har ett tema och det är livets träd. Så det kommer ni att märka. Och sen så ingår det alltid ett enkelt pyssel som ni också kan göra där hemma. Men nu ska vi inte öppna luckorna riktigt än, så jag lägger dem åt sidan. Den första advent så läser vi en profetia, och en profetia är någonting som berättar om vad som ska hända fram i tiden. Det kan vara väldigt snart i tiden, men det kan också vara väldigt långt bort i tiden. Och just den här profetian, den berättar om att en kung ska rida in i Jerusalem på en åsna. Och den inträffar sen och går i uppfyllelse ungefär 500 år efter det. Och det är när Jesus rider in i Jerusalem på en åsna. Han hyllas som en kung och folk tar av sig kläder, inte så att de är nakna, men ni vet, ytterkläderna. Och så kan Jesus rida då på de här kläderna och de hyllar honom som en kung. Advent då, första, andra, tredje och fjärde advent. Ja, advent betyder ankomst. Och vi brukar säga att advent är en väntanstid, för vi väntar. Vi väntar på att Jesus ska födas. Och det är en spännande väntan och vi förbereder oss på många olika sätt. Vi kanske städar lite extra fint, vi pyntar, ställer fram både tomtar och granar och adventsljusstakar. Vi gör det fint helt enkelt. Och många ställer också fram en julkrubba. Och egentligen är det lite konstigt ord att kalla det för julkrubba, för krubba det är en matskål för djuren, men ett stall med en krubba. Vi köper en gran, eller så har man en gran. Här har jag en plastgran som jag ska använda mig av. Och just granen är det jag tänkte komma till. För när man läser i början i Bibeln så står det att Gud skapar jorden med universum, med allting som finns här som gör att vi kan leva. Det finns djur i havet, på land, i luften. Och till slut så skapar han också människan. Och människan får namn i början. Det är Adam och Eva som är de första människorna. De får ett riktigt paradis att bo i, Edens lustgård. Och där kan de finnas och leva tillsammans med Gud i bra harmoni. Så finns det, de får äta av allting, men det finns ett träd som de inte får äta frukten från. För om de gör det så ska de dö. Och självklart så gör de ju det till slut. De kan inte bärga sig utan de äter. Och de kommer att dö. Inte knall och fall, men de kommer att dö. Och Gud blir ledsen över det här. Och nu vill han inte att de ska bo kvar i det här paradiset och äta av livets träds frukt. För om de gör det, då lever de för evigt. Så därför så vill inte Gud att de ska leva ifrån honom under ett helt långt liv som aldrig tar slut. Det här att de äter av den här frukten, det kallar vi för synd. Och synd är ett ord som betyder att missa målet. Och målet, det var ju gemenskapen med Gud. Så nu körs de ut från det här paradiset, Edens lustgård. Och Gud sätter en ängel att vakta livets träd så att de inte kommer åt det. Och nu kommer vi till det fina i kråksången. För i slutet av Bibeln så finns en bok som heter Uppenbarelseboken. Och där berättas det om en ny värld, ett nytt Jerusalem. Det rinner en flod och det finns många livets träd där. De grönskar alltid, de ger skörd en gång i månaden. Inte som här på jorden en gång om året. Och den här frukten ger liv och tröst och läkedom till människorna. Och vi har möjlighet att komma dit en vacker dag. Och granen då? Ja, granen kan vi se som en påminnelse och en symbol för livets träd. Den grönskar alltid, den tappar inte barren om det inte stormar. Då faller de ju av naturligtvis. Pumlorna som vi hänger i granen, det kan påminna oss om livets frukt som ger oss fortsatt liv. Och bladen som ger läkedom.
änglar hänger vid granen. Och jag har ju en liten pappersängel här som jag har gjort genom att stansa ut den här. Och änglarna får påminna oss om att Gud skyddar livets träd. Gud skyddar oss människor från skada. Och änglarna är en budbärare från Gud till oss människor. Men nu tycker jag att det är dags att öppna den första luckan. Och sen ska vi göra ett pyssel. Och den första luckan, den sitter här uppe. Och där finns granen med livets frukt. Och man ser ängeln också som vaktar trädet. Då är det dags att pyssla. Nu är det dags för pysslet. Och vi ska göra livets frukt. Och många tycker väl att det ser ut som ett äpple. Men det man behöver då för att göra den här, det är flörtkulor. Det kan finnas olika storlekar, man kan ju välja olika färger också. Man behöver någon sorts tändsticksliknande historier som ska bli pinne. Och så behöver man några blad, och här har jag klippt ett filtblad, men jag har också använt från en sidenblomma som jag har massakrerat. Och så behöver man tråd för att kunna göra ett hänge. Och man behöver lim. Och så behöver man en penna för att måla de här pinnarna. Och då behöver man lim och så behöver man, oj. Och så behöver man en pensel. Nu ska jag ta av mig så jag ser någonting här. Då kan man börja med att måla en pinne. Och det kanske syns att jag har ett plastat underlägg här. Och det är jättebra att ha det när man ska hålla på med klister så att man inte får lim på bordet. Sen ska man ju försöka att inte limma på sina kläder heller. Så då målar man lite lagomt här då. Hur mycket man tycker. Och sen ska det då tryckas ner i det här hålet. För flörtkulor har ju alltid ett hål. Och det där ser ganska bra ut. Och då ska jag ta snöret först. Och så ska jag sätta lite lim. Och så ska vi se om vi får det här till att fungera. Då tar jag en smal pensel, eller man har någon annan liten trästicka att peta med. Så stoppar man ner lim där, så. Och så ska jag försöka pillra ner tråden här i då. Det kan man hjälpa till med den här tändstickshistorien man har. Och så kan jag ta det filtiga bladet. Och det nu det blir lite besvärligt, för nu är det lite trångt här. Men det ska vi nog klara. Då doppar jag och tar lite mer lim. Mm-hmm. Och så trycker jag till allting. Så, och sen när det här torkar, då sitter det fast. Då har vi en livets frukt här. Det andra jag pratade om som vi hänger i granen, det var ju änglarna. Och den här ängeln, den har jag stansat ut med en väldigt fin die som det heter, eller stans. Så lite metall, men man kan ju klippa, man kan tova änglar, man kan göra änglar av många andra material. Så nu ska jag alldeles strax gå och hänga de här i granen. Nu har jag hängt upp prydnaderna i granen och jag tänkte bara påminna om hur det såg ut inne i luckan. Det var ju granen, livets träd, och så har vi pumlorna, livets frukt, och änglarna som vi hänger i granen för att påminna oss om att de är Guds budbärare och vårat skydd. Så, då får jag tacka för första advents lucka, och så ses vi om en vecka igen. Så ha det bra till dess. Tack så mycket.